butiksägare som utsatts för brott var anledningen till att justitieminister Beatrice Ask idag besökte Arboga. Dagens besök var ett av flera under hösten där justitieministern samlar företagare för att lyssna till deras erfarenheter kring brott. Och Peter Bergman kunde berätta om de två gånger han själv blivit rånad i sin butik. Vad som hände? Ja, första gången var det drogpåverkade med yxa och andra gången var det en MC-kille med pistol. Lite för minnen. Det är det, visst är det där. Att en butik som blir rånad förlorar på det ekonomiskt kan säkert de flesta av oss förstå. Men hur det påverkar offren på ett personligt plan kan nog bara den som varit med veta. Peters minnen från rånen 2004 och 2011 är så jobbiga att han inte gärna berättar om dem flera gånger. Ja, det förändrar mycket i livet. Det gör det ju. Det är ju en slags kränkning också för att det här är ju något som jag har varit med och byggt upp under nästan 40 år. Och sen kan det, ja, någon komma in och förstöra så otroligt mycket på så kort tid. Ja, man blir ju väldigt berörd. Och jag besöker just nu rätt mycket mindre företag. Därför att lokala handlare och så som utsätts för brott, rån, stölder och annat. Ja, de får ju ekonomiska bekymmer med det. Men det är ju också den här känslan av att vara rädd när man går till jobbet. Det är förfärligt. Och på det viset försöker jag också få reda på om polisen agerar rätt och hur man känner att samhället ställer upp. Målet med besöket för justitieministern är att lyssna, säger hon, för att skapa sig en uppfattning om samarbetet efter brotten. Hur polisens insats fungerat, vilken hjälp offren fått i en process där många instanser är inblandade. Och dagens berättelser, menar hon, är viktiga i hennes fortsatta arbete. Det är väl i och för sig bra att hon som justitieminister kommer hit och lyssnar på oss. Ja, som små som är drabbade då. Men sen vad hon kan göra åt saken, det vet man ju inte. Det är ju polisen fortfarande, måste bearbeta att polisen måste vara mer synlig. Du låter inte helt övertygad om att det kommer bli någon större skillnad efter hennes besök? Jag tror att det är en stor koloss att dra runt. Jag tror det är svårt. Det tror jag. Men det är vad jag hoppas. Vad hoppas du kunna få med dig härifrån Arboga idag? Ja, fler exempel förstås, men också både goda exempel men också problem som vi behöver lyfta på departementsnivå. Därför att när vi ska fatta beslut om påföljder eller polisen och annat så kan vi inte bara ha rapporter från Rikspolisstyrelsen utan också det som berättas ute på stan. En bilist kolliderade med tre vildsvin på länsväg 252 söder om Kolbäck vid 11-tiden i natt. Jägare skickades till platsen för att kontrollera djuren som även efter kollisionen befann sig vid bilen. Och viltolyckorna har ökat i länet med nästan 70% jämfört med oktober förra året. Och nu vill polisen påminna bilister om att polisen enligt lag ska kontaktas för att göra klart vad som gäller den som varit med om viltolyckan. Det börjar bli hög tid för niondeklassarna att göra sitt gymnasieval. Och nu laddar våra gymnasieskolor för öppet hus för att locka elever till just sin skola. För skolan innebär det mycket att kommunens elever väljer att stanna kvar i kommunen, medan eleverna väljer utifrån helt andra intressen. Hur tänker du inför gymnasievalet? Jag satsar ganska så högt inför gymnasiet. Jag måste komma in på ett bra gymnasium för en bra framtid. Har du någon aning om vad du vill läsa? Teknik. Teknikprogrammet. Jag satsar på att bli ingenjör. Jag väljer efter vad jag vill bli. Och just nu så skulle jag vilja bli veterinär när jag blir stor. Så då tar jag natur. Jo, jag tänker välja något som jag vill bli. Vad jag vill jobba med när jag blir stor. Jag vill bli konditor och då tänker jag välja konditori och bageri. Jag tänker så här, välja något som jag är intresserad av. Och så tänker jag välja teknik. För jag har alltid varit intresserad av sådana saker och sånt. Och så vill jag satsa på att bli ingenjör och sånt. Kommer ni gå på öppet hus på Ulvi i helgen? Ja, det vill jag. För jag vill kunna se om det verkligen passar mig. För man vet ju inte riktigt. För första gångs eleverna på Ulvi gymnasiet har snart en termin gått. Och det är dags att delta vid deras första öppet hus. Hur har ert första år på Ulvi varit? Nej, det har varit jättebra och man har lärt sig mycket på så kort tid.
Och jag trodde inte att det skulle gå så här fort. Man lär sig verkligen mycket. Varför valde du just Ulvi? Jag orkar inte pendla och det verkar som en bra skola. Och du? Jag besökte den här skolan och jag tyckte den verkar jättebra bara av det. Så jag valde den här fast det betyder att jag får pendla väldigt långt. Men så är det många vänner som går här. Vad ska ni göra på öppet hus? Vi ska bygga en timma och sen gå runt och kolla vad alla andra gör. Först har vi CAD/CAM där vi kan göra prototyper i datorn då. Och sen så ska vi ha idrott då vi ska gymma. Det är en dag då vi har öppna klassrum. Vi öppnar upp för allmänhet, gamla elever, mostrar, fastrar, grannar. Kommande elever, alltså årskurs 8 och 9, hjärtligt välkomna att se hur vi jobbar här på Ulvegymnasiet. Varför är den här dagen viktig? Den är jätteviktigt både för våra elever som får visa vad de verkligen gör för någonting här på Ulvi. Samt att man kan få en insikt i som blivande student vad det innebär egentligen att se verksamheten i full gång när elever och lärare är in action så att säga. Ja, min roll är ju att vara lärare, men det blir ju inte som en traditionell lektion i och med att dörrarna är öppna och vi får besökare in till lektionerna. Det blir ju skoj att få ställa om lite grann förstås. Sen är det ju jätteroligt att som lärare få träffa gamla elever, för de brukar ju dyka upp när det är öppet hus. Och då får man liksom ett kvitto på att den verksamheten som man har i vanliga fall, den sätter sina spår även hos de elever som har gått ut från Ulvegymnasiet. Vilka tips har du att ge till de elever som ska söka nu? Nej, det är väl att välja sina egna intressen, inte tänka på vad kamraterna väljer. Vad ska bli roligast med att börja på gymnasiet? Det är väl att man är ett steg närmare själva yrket, alltså. Ett steg närmare framtiden, eller vad man ska säga. Ja, att plugga och sånt, det kommer vara roligt. Sen framtiden kommer alltid vara bäst. Efter man har fått jobbet, sånt, högskola och sånt. Så det är bara att jobba på nu. Öppet hus på Ulvegymnasiet pågår mellan 10 och 13 på lördag den 23 november. Det har varit halt, inte minst i natt och under morgonen. Och klockan 5 på morgonen körde en personbil genom rondellen i Sala vid utfarten till väg 56. Föraren fördes till sjukhus i ambulans efter att ha klagat på smärtor i ryggen. Och om det hala väglaget fortsätter får vi säkert veta mer om i vår väderprognos.